Det här är en insats med limmad slang. När den här börjar bli gul och hård, då får man gå till audiologen för att byta den. Det här är en insats med ett knä. Då kan du byta slang själv. Ta loss slangen. Mäter upp mot den gamla slangen. Ta lika lång eller någon millimeter extra om slangen är hård. Sätter på den på insatsen. Och är det så att det är svårt att få på den, så kan man vidga den för lite försiktigt med en liten sax eller liknande. Vingen pekar inåt mot själva hörapparaten. Trycker man och så vrider man på den lite.